Här, Mario här. Jag skulle vilja ta upp lite det här med att många gånger går vi inte runt och känner oss otillräckliga och jag passar inte här eller vad gör jag här och jag är för tjock och jag är för smal och det finns så mycket saker som vi tänker. Men jag vill säga till dig då liksom att det inte är dina tankar. Utan det är någon annan som sätter de här tankarna på att du ska känna dig mindre värd på något sätt. Alltså. Så när det är tankar som inte är bra för dig så vill jag säga till dig att du ska tänka liksom på att du är bäst. Varför du är bäst? Jo, för Gud har gjort dig unik. Gud har gjort dig till den du är just nu och Gud har satt dig på den platsen du är just nu. Så vad som än sker i ditt liv idag så får du inte glömma att Gud är med dig i alla lägen, i alla dagar, alla sekunder, whatever du vill kalla det. Han är där. Han älskar dig som du är och i hans ögon är du perfekt. Amen.